Hej på er, allt bra med er. Alltså gud, det här känns så jävla, jag vet inte, svårt. Jag satt på riktigt så 100 år innan jag började filma. I alla fall, idag är det 26 juli, tror jag. Och klockan är 8:22. Liksom ni bara, what the fuck? Jag har liksom aldrig typ så varit uppe på liksom en dag så här tidigt och varit typ så klarfixad. Men jag vaknade idag. Jag vaknade klockan 4. Nej, 4:15 typ. Jag försökte som någon, men det gick inte. Så att jag bara, men jag kan väl gå upp då. Fuck. Nu är det så här. Jag är i en lägenhet helt själv. Och det är så jävla mysigt. Jag har varit här i 2 nätter nu. Jag låser ut på min snap så här. Jag ska flytta hemifrån. Men först jag var så här fett arg när jag la ut det. Och då så här, jag lägger ut de dumma sakerna jag är. Typ så här, jag ska fucking flytta hemifrån. Så hej då Ekerö typ. I alla fall, jag ska bo här ett tag. Eka, jag kanske kommer åka hem imorgon för att jag måste ladda upp en video och internet här suger. Det finns internet. På min mobil har jag internet. Men min dator funkar inte internet på. Det kommer så här, kunde inte ansluta bla bla, så jag får typ så här, få damp. Det är därför jag typ måste åka hem imorgon för att jag måste kunna ladda upp en video. Jag har inte laddat upp en video på så här 3 dagar. Man bara, fuck. Ni, det kommer vara så här skitförvirrande för er. Ni bara, vad fan har du hittat en jävla lägenhet? Det jag pallar inte förklara, men på ett något sätt så har jag fått tag i en lägenhet. Så jag bor här ett tag, för det är skitkul, skitmysigt att bo här själv, det är så jävla. Jag sitter här, äter godis, yay. Alltså ni fattar inte hur mysigt jag har det, det är så jävla. Helt såhär, cozy, a bed here, I'm sleeping here at night and have, oj, hej. Så jag tänker, idag får ni hänga med mig, för jag tänker, vad tänker jag? Jag ska egentligen inte göra någonting, jag ska bara vara hemma här och inte göra något skit, men jag tänker att ni får med mig ändå för att det är skitkul, yay! Och för det första, den här eyeliner, jag satt upp och grät för att den vill inte någonting. Den blir skitful och den här eyeliner, det går inte att ta bort den. Hur hårt man än försöker så går det inte att få bort den. Så att det man gör kan man inte liksom ångra. Så att igår än idag, jag ska göra någonting. Jag hade tänkt spela in massa videos men jag ångrar mig när jag såg hur min eyeliner blev. Men vill ni, hallå, vill ni se typ så här hur det ser ut lite här? Okay, jag kanske inte kommer visa så mycket men ni får se how I har slått läge här. Titta här! Där sover jag med mitt godis, har skitmysigt varje kväll, yay. Här på golvet står min väska med saker, yay. Sen här har fönstren och jag hatar ljus så jävla mycket så jag såhär, oj hej. Vad fan, vänta hur fan. Jag har, vänta, trying to hitta ditåt, va? Jag har typat för, whatever. Ja, här hittar man en gammal läskburk från Donke från igår. Ups, jag var på Grönan igår med Bianca. Okej, vi åkte in sen stack vi för det var så jävla mycket folk så jag bara Så jag pallade inte vara där så vi stack till bloggen istället, okej ja. Sen här har vi vardagsrummet, tror jag det heter. Jag så här, alltså det finns ingenstans att sminka sig så jag sitter här på golvet, där är mitt smink. Och så sitter jag med alltså, en sån här liten minispegel som är i den här. Och så sitter jag så här sminkar mig här och jag sitter så här, bara jobbigt liv. Och just det finns inga lampor heller. Så att, ja. Det finns bara lampor i badrummet och i köket, men ja ja. Här står lite disk som jag inte orkar plocka in. Bättre det finns ingen så här rullgardiner heller så att alla kan se sig in genom fönstret, man bara fuck. Det är så jävla mysigt att bo så här själv fast det är så här fett jobbigt ändå. Typ så här lite så här och bojfläck och sånt typ. Alltså orkar man, det här från typ i förrgår eller någonting. Orkar man tvätta bort sånt, vad fan man orkar liksom inte. De får liksom vara, det ingen bryr sig. Vill ni se vad jag har köpt för mat? Vi har handlat. Of course, för att jag bor ett tag. Yay. Här har jag fått förrgår på som är mat från igår som jag inte orkade packa upp. Jag så glömde, jag hade inga tankar med mig så jag fick så här, jag hade borstat tänderna så 2 dagar. Nej, en dag. En kväll, en morgon, whatever. Så jag går och köper en tandkräm som hänger borstat mina tänder. Jag köpte lite såhär nudlar och tuggummin och sånt igår för att det var trevligt. Jag har lite mjölk, jag har lite oreo-choklad, jag har lite smör. Det här smöret är så jävla gott, så jag köpte. Alltså titta, ser ni hur nyttig jag är? Alltså det där trodde ni inte om mig, eller hur? Det är fan sjukt alltså. Yay! Och sen för att jag kan inte laga mat så jag köpte bara såhär 2 olika såhär färdigrätter med mat. Så jag kan äta det. Alltså jag har i alla fall ingen aning om vad fan jag ska göra. Nu när du säger, vad fan blir det här för jävla skitvlogg? Men det är såhär, det är inte min grej att vlogga. Jag vill typ göra det fast jag liksom gör ingenting så att, det är ingen mer med att vlogga. Vet du, jag är inte glad sorry. För jag tänker att, jag såhär sminkar mig bara, men nu ska jag bara gå och sätta mitt laser och locka det. Sen bara, varför? Det finns ingen mening med att jag ska sitta med såhär laser och bara. Så att jag bara sminkar mig och sen har jag inte fixat mig något mer. Okej. Okay. Jag måste kanske redigera video. En annan vlogg.
Fan. Men det jag gjort idag är att vakna, gå upp och äta frukost och sminka mig. Det är bara fuck. Jag ska bara sitta här och ha typ så fett mysigt och äta godis. Det är det enda jag kommer göra hela dagen idag, så att... Alltså det är så mitt liv är, det är fett sad. Jag äter en bit på en godis, sen lägger jag tillbaka den. För jag blir typ såhär mätt och jag är liksom trött på den godisen. Jag vill liksom inte ha hela då, man bara... Här hittar man en liten halvätten godis, man bara... Hej, nu tänkte jag äta och vad fan händer med mig? Jag blir typ såhär skitglad. Jag tänkte äta för jag är fett hungrig. Så jag ska äta... Jag vet inte fan vad det var för något. Jag ska äta det här då, jag har aldrig ätit den här innan. Men mamma sa att den tydligen var typ såhär fett god. Så att... Jag köpte den. Lövtunn bit. Och det ska vara i mikro där uppe i skåpen. Jag vet inte fan om den är inkopplad. Annars får jag ta ugnen. Jag måste stek. Yay! Okej, jag ska bara vänta på att den blir klar. Så det borde vara klar om 5 minuter. Så ska jag äta. När man inte orkat inte skaffa sig en soptunna så man bara har en jävla påse här och bara... Bra soptunna, yay! Jag tänker att vi kan göra lite oboj så länge för att jag blir oboj. Vad fan? Oh, fy fan, det börjar lukta så jävla gott! Okej, jag vill köra som en liten minibuffan. Alltså jag ska fan tänka om den här är skitäcklig, men de här bullbollarna ser fan skitgoda ut. Hett. Okej, titta, jag tänker, ni kanske undrar varför jag typ bor här. Lite kanske jag flyttar till nöjet. Men det är för att jag vill såhär kunna spela in videos. Kind of. Men det är så jag har typ på natten och spela in, och det är för att jag liksom, jag kan inte spela in på dagarna. För att jag, mitt, alltså det går inte att förklara, men mitt humör är så jävla såhär. Det är typ nu också, alltså innan på morgonen jag låg och stod och grät och hade en grov jävla panik över vad fan jag skulle göra idag. Om jag skulle vlogga, när jag skulle åka hem, när jag bla bla bla. Men sen sminkar jag mig och vloggar idag. Jag är så jävla vad fan heter det? Jag är inte så stadig. Jag liksom, mitt humör typ så här försvinner hela tiden. Men såhär, alltså jag känner typ senast jag hade varit så jävla så tråkig i mina videos. Jag liksom, jag har spelat in det kanske, alltså på riktigt sammanlagt 10 videos. Men jag laddade upp 2 av dem. Nej, 3 av dem har jag laddat upp. För alla andra är bara, nej, jag är så jävla tråkig, jag kan inte ladda upp det här. Så jag undrar om jag ska ladda upp den här videon, men nej. Alltså det är verkligen såhär, minsta lilla saken. Om jag sen planerar att jag ska spela, jag ska flytta hit, spela in videos och allting. Så är det någonting som typ såhär förstörs, så jag glömde min plattform hemma. Då så här förstörs allting, det bara sker sig grått och så ligger jag grått och vill jag dö. Det är liksom, oj förlåt, skakar. Så här, allt måste vara så här perfekt, det är liksom liten, någonting ändrat så förstörs allting. Det var som idag höll det på att förstöra, så jag kom på att jag har inte duschat, jag måste sätta mitt hår. Fast jag måste egentligen duscha typ så här igår, förrgår ungefär var mitt hår. Så här, men jag måste sätta mitt hår för jag måste ha så här grovgöra och sådär, men jag måste så här, jag duschar den där dagen, nästa dag spelar jag ingen video. Och sen nästa dag gör jag ingenting. Nej. Ja men det är såhär vissa dagar, den dagen duschar jag, den dagen gör jag, sen duschar det såhär. Alltså ingen förstår, så jag kan, alltså nej, men det är såhär, ni fattar inte hur, alltså allt måste vara så jävla perfekt, det måste vara jävla planerat och det är så, mitt liv är så jävla jobbigt och Det är därför jag ska åka hem imorgon tror jag. Får man slå ut en jävla video om du kör. Jag kan ju duscha här, men jag har ingen schampo bara som jag vågar inte duscha på mig själv sånt. Fuck. Liksom som idag, min eyeliner. Så fort den här är så sminkad med, den här... Hur jävla går den ute? Den här eyeliner fuckar, jag var såhär... Jag var såhär nära på att bara gå in och gråta och tvätta bort och sminka och bara skita i allting. Men sen bara, fan, jag gör en jävla ful vlogg, ingen bryr sig, den kan se ut som skit så... Det gör jag så ut, okej? Okay? Yeah. Okej, okay, i alla fall jag ska äta och så ska titta på YouTube eller Netflix, något sånt. Och sen see you later. Så vad fan är det här för en så vlogg? Okej, okay, jag tänkte spela in några musical.ly. Spider-Man, följ mig på det här. Följ mig på musical.ly för att göra det bara.
Men jag tänkte göra så här, för jag gjorde så här, jag kommenterade för duetter, bla bla bla. Så jag ska välja ut några och göra duetter med. För att det är väl trevligt. Så det ska jag göra, och spela in det. Yay, skitkul. Det är så här, 1000 personer väljer på att göra duetter med. Det är så, man vill liksom välja någon så gullig, inte man vill alla, men... Och det är oss! Hallå, nu är jag skitglad, jag är skitlättad. Mamma och son var precis här, de gick precis. Och mamma finns mitt internet på datorn, så jag har internet på min dator nu, så jag kan äntligen titta på sen. Netflix alltid på min dator och jag är så jävla glad. Sen kom även mamma med det här paketet. För det är så att jag beställde, alltså lyckligt, jag beställde slime från så här slime sida på Instagram. För att jag kan inte göra slime på grund, det går, jag är så jävla dålig. Så att jag var desperat efter en slime. Så jag gick till så här, tjejer köpte av en skitgull för en sax. Jag har slime! Och hennes slimesida heter det här, så att ni kan ju gå in och följa henne om ni känner för det. Yes! Den här, ni vet vad fan heter det? Åh jävlar. Foam bees, vad fan det är, sådana där coola saker alla har. Oh my god, slime! Ja, Jossan glömde sin jävla väska. Yay, titta här är det, det är skitbra. Oj, hej. Oj, kanske inte så smart att lägga på golvet, vad fan. Ja, så. Trying to poke like Tumblr people do. Ja, och det här måste jag lägga i alltså en burk. För jag, gjorde, alltså jag lyckades egentligen göra ett slime. Ett slime. Och så la jag det så här på min byrå. Jag bara, men jag kan bara lägga det här. Och sen hade det ju torkat. Man bara, dum i huvudet jag är alltså. Yay! Alltså jag precis att du lekit med min slime. Du så här... En timme nu, det är så jävla kul. Jag har lite såhär foam, heter det så? Foam bits i en del av slimen. Yay! Yay! Vad jävlar. Och jag kanske inte sa det, men mamma och Jossan kommer tillbaka sen. Efter hon och Jossan har varit och typ gjort något moppe, körkort ish. Och då kommer mamma tillbaka och så kommer hon köpa såhär schampobalsam till mig. Så att jag kan stanna här flera dagar. Så att nu har jag internet och sen schampobalsam. Så jag kan såhär stanna här, så fett länge taggar såhär bo här typ såhär flera år. Okej, några dagar typ, men yay. Hej! Nu har jag haft live på Instagram typ en timme. Det var trevligt. Och jag blev sugen på en macka. Så jag tänkte gå och äta en macka. Åh jävlar, var min dator. Jag tänkte gå och äta lite macka. Jag säger att aldrig typ så bröd, eller jag äter toast hela tiden. Men alltså de här, det var typ så här mina favoritmackor när jag på typ så dagis, man gick på så här utflykt och man fick typ så här bröd, så var de där, alla typ så tycker man skiter så kom jag där, var favoritbrödet, och man bara. Alla, gilla den här videon om ni gillar vloggar, för i så fall ska jag göra fler vloggar. Jag vloggar typ aldrig, men ingen anledning till det. Fan, man ska typ ha diska någon gång också. Hur fan gör man det? Det här med att jag ska bo själv i ett hus om typ en månad, det kan ju gå för jävla bra. Alltså, ser min boning? Alltså, så här ser jag ser liksom ut så här. Jag känner mig att jag typ lite, alltså det känns som att jag såg så här. Jag såg så här, jag bara... Jag tror såhär, vissa videos jag inte laddar upp, det är för att min hållning är så jävla full videos, jag vill inte ladda upp dem. Och bara, okay. Alltså, åh, det är så jävla satisfying att ta smör. Oj, steket värre, oj, nej men vad fan då. Alltså just bara, jag ska försöka ladda upp den här videon ikväll, sa jag det innan kanske, så gjorde det. Jag ska försöka ladda upp den här videon ikväll, förlåt skaka. Och om så att, då kommer jag liksom veta om jag ska vlogga imorgon och göra morgonen också. Så om ni tycker det är skitkul så kan jag vlogga imorgon också. Inte för att jag liksom gör ett skit, så det kanske inte är så kul, men gilla om ni tycker det är kul så. Jag är fler. Jag har typ såhär fett mycket smör, men vet du vad, den här stora frågan, vilken sida brer ni på? Brer ni på den här eller den här? Alla brev på den här, så kommer jag här och brev på den här, och man bara... Okay. Jag hade så här fett mycket smör på mina mackor, för det är så här skitgott med mycket smör, annars är det så här... Det blir typ så här torrt. Jag har alltid varit en människa som typ så här älskar smör. När jag var liten åt typ så här flera skedar med smör, man bara... Cool. Smör deluxe. Okej, jag ska... Oh my god! Yay! Någon på sin dator funkar igen, yay! Alla tycker min dator är skitsmutsig, alltså visst det är lite smutsiga så här saker, men alltså, den, man tänker inte på det, den, jag tycker den är fett ren. I alla fall, ett fett bra tips på en serie som finns på Netflix är Degrassi, eller vad fan heter det. Speciellt till er som är typ lite yngre, för det, alltså, den är så här lite barnslig-ish, fast den är så här fett kul ändå, så att titta på den, okej. Okay.
2000 years later. Ja. Yeah. Okej, okay, oj, hej, förlåt. Fast det var för trevligt att ha musik. Nej, fan. Okej. Okay. Vilken klocka? Okej, okay, 01.09. På natten. Såklart så är jag dum i huvudet och sovit lite casual i typ 6 timmar. Sorry. Men jag vaknar nu och what the fuck? Så vaknar jag med smink och kläder och allting. Inte för att jag inte har kläder på mig annars. Whatever. Min smink så kanske lite fuck up ut, men mina fransar sitter kvar ofta. Alltså det är så att jag kan, det är därför jag kan inte ha en matning. Alla bara, men du kan ha en matning och gå och lägga dig på kvällen. Men jag kan inte, för jag somnar inte bara såhär vid 6 på liksom på kvällen. För jag blir så trött, jag är en allmänt trött människa. Jag läser skola, jag går 7:00. Och så är jag i skolan, då somnar jag på en gång när jag kom hem för att en dag i skolan är fett tuff för mig. Och det är ansträngande. Och det finns inte en chans att jag kan hålla mig vaken när jag kommer hem från skolan sen. Liksom därför är det lite... Min sömn! What is the fucking problem? I alla fall. Ärligt talat så har jag inte varit här när det har varit mörkt. För jag har liksom gått lagt mig typ 10 på kvällen. Då är det fortfarande ljus ute. Och sen vaknar jag typ såhär vid 6. Då är det också ljus ute. Så jag är lite rädd faktiskt. Och det finns ingen lampa i sovrummet. Och... inte i badrummet heller. Det är därför jag är i köket. För det är det fanns lampa. Men jag tänker, jag har med mina surlampor. Så jag tänker att jag ska bygga upp en i alla fall. Så kan jag använda den. Så vi kör. Jag har typ inte byggt upp någon på skitlängden. Okej. Fan, svårt det här ändå då. Sådär, yay! Oj, man kanske borde ha båda. Nej, fan, jag gör så här. Då ser det okej ut, eller? Oj, nu får ni se att min smink är typ så fucked up. Oj, hej. Yay, vet du vad? Jag vill ha en tatuering bakom örat. Inte för någon fucking bryr sig, men det är så jävla snyggt. Okej, okay, jag ska äta lite. Och mitt smink är fucked up. Men är det? Bianca kom hem till mig och bara, ah, har du börjat spela gitarr? Man bara, nej. Oj, hej. Vi kör päron, mjölk och chokladflingor. Fring. Fan, vad heter det? Chokladflingor. Jag kommer inte hinna ladda upp den här videon ikväll som jag hade tänkt. Men jag tänker att jag ska ladda upp den här, eller jag ska redigera den här videon hela natten. Alltså allt annat, jag är så jävla ser på att redigera videos. Jag blir så jävla anförd för att se minsta lilla så att gå från mitt rum, alltså hemma i huset, upp till köket. Jag blir så jävla anförd, jag måste liksom sätta mig ner på golvet såhär, ta det lugnt ett tag. Jag ska redigera videon ikväll och sen ladda upp den och sen så här planera den så att det kommer upp typ imorgon, eller idag, men vi ser imorgon. Att då 7:00 och så är för tidigt, så att... Yay. Men jag ska bara äta här i min lilla lägenhet mitt i natten. Då har man suttit och tittat på Netflix. När man går på sin dator funkar, yay! Okej, okay, jag ska äta och titta. Finns den här idag? Okej, just nu är klockan 02:10. Och jag tänkte inte göra någonting. Jag tänkte bara titta lite på film och så äta lite godis. Yay. Jag ska leka med mina slimer, för jag älskar slimer. Alltså, jag är beroende av dem. Alltså, dock är jag typ så fett efter. Det är så här, slime var typ så här inne för typ så här en månad sedan. Bara, oj. I alla fall, gilla den här vloggen, videon. Ifall den tycker det kul så kan jag säkert göra fler, för jag ska bo här några dagar till. Så, yay. I alla fall, ni får jättebra. Jag älskar er så jävla mycket. Okej, okay, ja, bra. Hej då. You began to wonder why you came, where did I go wrong?